bra till slut. Hejsan allihopa och välkomna till en ny video på YouTube. Och idag hade jag tänkt berätta lite kort varför jag inte laddat upp någonting. Och nu sitter jag i my car, som ni ser. Jag måste be om ursäkt lite. För att jag inte laddat upp så mycket nu på senaste. Och jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Tyvärr. Just vi har nått 1000 prenumeranter, vilket är helt sjukt. Och vilket resulterat i att jag kommit så långt på grund av er. Just er. Så jag är med i Splay. Wow! Nej men... Ja, det är väl nice antar jag. Så vill jag bara informera om också att det kommer gå ut mycket mer videos nu. Jag kommer börja vlogga också, så det kommer komma upp förhoppningsvis. Vissa dagar kommer det förhoppningsvis komma upp 2 videos per dag. En på min vloggkanal och en på min Boys FIFA-kanal. Och på min Boys FIFA-kanal. Jag ska nog fan vända här. Jag känner att det är lika bra att jag vänder här. Jag är ingen särskild destination. Så det kommer komma upp en på Boys FIFA-kanalen nästan varje dag. Och så kommer det komma upp varje dag förhoppningsvis så ofta jag kan på min vloggkanal. Så ni får snälla prenumerera på den kanalen, för jag kommer lägga ner mycket tid på just den kanalen. Så ni bara vet helt enkelt. Men jag hade tänkt bara säga hur läget går till. Om vi kunde nå 200 likes på den här videon hade det betytt jättemycket för mig. Så kommer jag komma tillbaka nu efter en vecka, en och en halv vecka på off YouTube. Så tack för att ni förstår. Och tack för att ni förstår att jag kommer att börja vlogga nu. Woo! Jag har inte så mycket mer att berätta. Imorgon kommer det en video. FIFA-video. Och i övermorgon kommer det en FIFA-video. Och imorgon kommer det ingen vlogg. Jag börjar med vlogg sen i helgen. Börjar med vlogga i helgen. Så ni bara vet. Men i helgen ser ni gärna fram emot. Klockan 3 antagligen kommer det komma upp vloggar. Det är det jag ville säga. Om ni inte ser mig, så kommer jag lägga ut en bild på en åsna just nu framför mig. Eller en gris, eller en häst, eller en massör. Precis, nästa video. Jag är med i Spree som sagt också. Ni får gärna gratulera mig här nere. Jag vill ställa frågor till Q&A också om ni känner för det. Och så syns jag nästa video.